Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkommen till del 2 av projekt motorbyte, äntligen. Det är många som har väntat, ni som följer kanalen i kronologisk ordning. Eller vad man säger. Ja, här nu har jag äntligen röjt upp i garaget och fått arsluvagnen och sätta mig här och börja filma. Men det är väl inte så mycket egentligen, eller det är inte så avancerat. Vi ska bara flytta över allt som sitter på den här som saknas på den här. Den här nya motorn. Och det är typ det är grenrör, växellåda, insug, lite så här drivaxelfästen. Och så ska vi montera på en ny kamremsats och grej, vattenpump och sånt. Så att, där är vi just nu. Så att vi sätter väl igång och börjar skruva. Jag vet inte hur vi ska lägga upp det här. Det känns nästan dumt att visa när man skruvar loss det från den här. Eller? Jag vet inte. Det blir ett jäkla flyttande på kameran här fram tillbaka. Men jag vet inte hur. Vi löser det på något sätt. Ja, som sagt, vi har aldrig gjort det här förut. Så att, men jag tror vi börjar med att ta bort växellådan. Så är den ur världen. Och det är lite skruvar runt om här. Så att, har du grejer? Sätt igång då. Vi tänkte att vi kanske lossar allting på motorn på en gång här och sen jag vet inte, sitta och lossa. Det är kanske lite roligare att titta på när vi skruvar dit grejerna och sen anger moment och sånt där. Om jag nu hittar alla moment för varenda skruv, det får vi se. Annars får vi göra som alla andra och dra på känn. Eller något. Eller det finns något generellt återdragningsschema finns det också. Beroende på vad det är för skruvstorlek. Så jag har ingen aning om hur tung växellådan är och vi får nog kanske ställa ner det på golvet innan vi särar på grejerna helt. Alltså. Så gjort han börjar. Ska du ta allt med mutterknacken eller? Jag kom inte åt allt. Inte? Ja, jag fick ett spärrskaft. Jag vet inte hur mycket jag vågar dra loss innan jag ställer ner den. Men de här bultarna kan vi ta när vi har ställt ner dem. Skruvarna menar du? Skruvarna. Mm. Kallar det vad du vill. Ja, skruva. Så vi får ta dem på den. Så den ja, det underlättar. Kommer med 3/8. Ja. Får man väl ingen kraft. Får man ingen kraft med. Är de olika långa här nu? Ja, men det är för att man sitter kvar. Ska de sitta kvar? Varför då? Ja, men de sitter kvar i hålet. Ja. Ja, sen hade vi nog mer under. Nej. Inget där. Det är de där två. Tre. Och där då? Lossa den. Ja, den ska vi lossa. Då den ska vi ha spänskaffet. Går bra? Så drar jag åt den, det vet jag. Ja, det gör jag. Ja. Jag vet inte om ni ser det här, men det här fästet här. Det var jag tvungen att byta på rottan. Och jag vet inte hur de tänkte där riktigt, men ena skruven är praktiskt taget omöjlig att komma åt. Nej, den är inte omöjlig för vi lyckades ju till slut. Men jag höll säkert på i 2 timmar innan jag fick bort det här fästet. För ena skruven gömmer sig bakom en klack. Jag måste visa er. Det här fästet och skruven som sitter där. Den gömmer sig bakom den här klacken. Helt omöjligt att komma åt. Och sen är det en... Ja, vad var det? Var det torkskruv eller någonting? Ja. Fy satan vad vi höll på. Det är snö och väder. Ja. Och tittar vi på andra lådan till exempel, den andra motorn här så... Tar man bort växellådan så då kommer ju skruvarna fram. Men vad fan, så man skulle inte behöva ta bort växellådan för att byta ett... Liksom ett det är ju kamaxelgivaren som sitter här. Nej. Nej, det är inte. Nej, det var inte. Förlåt. Vevaxelgivaren.
Fan, man snurrar ihop allting. Så, nu kan vi fira mer. Alltså. Ska vi... Fan, vi hade nästan kunnat ställa ner mot dem. Nej, skitsamma. Tänkte om vi skulle ställa ner dem på en stol. Vi sänker den till marken. Eller till golvet. Lite så. Ja, nästan. Vi har lite frigång. Det var som inte blir så jävla... Där. Ja, nu står han på backen. Ja, det ska han inte göra kanske. Sådär. Lite till. Får jag knacka. Fan, måste man hålla i här nu? Jag fattar ingenting här. Ja, just det, vi måste klippa upp stripsen där till lambda-kabeln. Det kanske bara ramlar isär här. Det tror jag inte. Ja. Tur att vi inte behövde lossa den där, för då tror jag att dra ner packningen. Så. Ja, klipp upp det där. Kolla, här ligger en oljesticka. Smidigt. Det är när man ska kolla oljan på spridarna. Nej, jag skojar. Oh my god, skriva ring. Fan, sätt på ljudlöst. Du håller på och jobbar här nu. Ska jag säga, jag kommer ringa min telefon också så småningom. Så. Jaha. Ska vi lyfta av växellådan då? Jag vet inte hur man gör. Jag tror att vi måste typ banka på lossen. Tror du? Nej, ordentligt dryck. Jag vet inte fan, det är inte några axlar och skit som går in i det. Jo, det är en axel. Det är ju som sagt, vi har ju aldrig gjort det förut, så att vi vet inte hur man gör. Och det här står, det står ingenting vid om hur man gör när man ska lossa en växellåda. Jag sätter mig på golvet. Eller får jag en sån här blå grej? En lilla stjärtmuffen kanske. Annars kommer jag få urinvägsinfektioner som flickorna får. Ja, eller hemorrojder får man. Väldigt så trevligt. Jaha, då ska vi se då. Nej, jag vet inte. Ja, men du är nu på väg här va? Ja, men det har blivit lite springande. Vänta. Jag vill verkligen lossa. Ja. Ja, det är ju under i så fall om du sitter där. Nej, men det var ju de två som gick genom tråget. Ja, här. Så jag ska ta fram... Kanske lätt om vi ställer ner lådan helt. Nej, kanske då kan jag rubba den utåt. Jag vet inte. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Ja, prya lite du då. Ja, jag tänkte se om jag hittar något bra ställe att trycka på. Där, skitbra. Oj, oj, oj. Nej, jag måste kolla. Jag blir osäker nu. Jag vill verkligen lossa alla skruvar. Ja, han sitter ju löst. Det ska vara under. Ja, men... Nej,
Det är en skruv här kvar. Ja, får jag knäcka. Det var missande alltså. Ja, det var så att jag gjorde. Oj, nu kommer det. Så. Då ska vi se. Fuck, nej, du får sänka ner lite. Det här känner han är tung. Ja, men vadå? Du kan inte lägga på backen. Nej, men jag vill ha lite stöd så. Det här. Tumma, han lyfter ju hela motorn nu. Vem? Den där. Vem är det? Vi. Ja, vi. Ja, men jag trodde du skulle... Tur vi inte satt på värmen i garaget. Det blev varmt. Där kom man. Ganska snyggt. Så fort jävlar var det på elektroda. Ja, det var det. Fort papper. Det sulkar oljan. Ja, men jag trodde momentumvallen skulle följa med lådan. Men det gör den kanske inte. Den sitter ju kvar i motorn. Jag som har tvättat mitt golv här precis. Åh, vad det rinner. Mer papper. Ja, det är ju 4 liter olja ändå. Ja. 3, eller vad fan är det? Jag har ju momentumvallen. Ja. Här har ni anledningen till att man måste skölja en automatlåda. Därför att den här innehåller några liter olja. Och det är den man vill ju liksom skölja bort. Fan, jag går hem till det där oljebadet istället för att samla upp den här. Kanske du kan hissa motorn. Ja, vad gör han är otrolig. Ja. Jag har helt för att den där ska följa med. Men jag kanske tänker fel. Läcker det? Det läcker, ja. Ja, pumpa med. Kan du la upp den? Ja. Vi ska ändå upp så vi kan sitta och lossa alla grejer. Kan ju vrida lite så han tar ut olja fortare. Så vi lutar så istället. Vi ska skruva där så motorn lutar lite. Om det går. Nej, det blev fel håll. Det här blir inte värdelöst. Ja, biltema. Inte riktigt genomtänkt. Det blir lättare nu. Ja, så. Släppa. Ja, så var det. Men alltså jag hade funderat på att gå och tömma den här på olja helt då. Så slipper man göra en sköljning av växellådan sen. Då tippar man bara in i olja. Och låter det så rinna. Och bara lägga den i oljebad. Jag suttit och funderat lite på hur man får bort den här momentumvallen. Det verkar som att den är skruvad i svänghjulet här. Och det kommer fram en skruv här, så förmodligen får man väl ta en skruv och sen vrida motorn och sen så nästa skruv kommer fram. Vad tror du om det? Ja. Tydligen feta Torx 50 här bak så. Får se om det här går. Det är jävligt trångt. Jag skulle behöva ha spärrskraften om man förlänger det på sig. Det är kul där när man inte har gjort så här grejer förr. Ja, sådär. Har du rättat på det? Ja.
Vi ska lyckas få runt motorn då. Du får ta muttern på din bil. Nu ska vi dra den på veven. Klar, då gör jag tändstiften. Ja, det tänkte jag. Det kan man göra. Ja, så att till en Loctite också. Ja, vad är det för nyckel idag? 16. 16? Ja, men det är tändstiftsnyckel. Jag tror inte du får ner en sån här. Ja, testa. Då behöver vi ha spelskraft. Det är ju så här att hjorten har fått lite haveri på sin bil här, så vi var tvungna att låna muttern härifrån. Så vi har ingenting att dra. Det där hjulet med, i och med att vi måste ju få dra då, så att nästa skruv kommer fram då. Jag tänkte om vi plockar ur stiften här då, så får vi mindre kompression i motorn. Kanske man orkar dra den där skivan för hand. Han håller på att plocka ur stiften. Det går jättebra. Det har tydligen varit något riktigt professionellt mekmonster här och draget för kung och fosterland. Alltså allvarligt. Jag tror att de har varmnyp så inte är duga. Åh jävlar. Ja, de här tändstiften, de ska ju bara dras med typ 28 newton. För att det ska bli korrekt sträckning och grejer på den här packningen som sitter på. Men här är någon tygen tagit i lite hårt kanske. Fick du ur ett stift eller? Oh. Okay. Ah, ja. Okej. Jag har inte hört fan till honom. Nej, det där var lite... Och du vrider ju mot den. Du droppar olja på golvet. Slabovic. Ja, han får skruva på. Nej, exakt. Det var det jag förstod. Ja. Här, nu ska jag. Det är tvärnigt. Ja, det har vi problem. Då får vi lossa tråg igen. Då får vi slita ur kolven. Nej, det går inte. Jaha. Amen. Ja, men vi testar att dra något andra håll så om det funkar. Från oss måste skruva först. Det var när jag drog den mot där. Ja. Ja, nu har vi tagit bort stifterna och gjort det. Ska rulla motorn hem. Jag har ju lossat vevöverfallet, hur heter det? Ja. Heter det? Lageröverfallet på ettans cylinder här. Så att, och sen har jag satt tillbaka tråget för jag tänkte jag vill inte ha en stor här droppa olja. Men nu tar han i, vrider det där får vi se vad som händer. Sen när han vrider på veven där så... slår ju... Vevaxeln slår i vevstaken. Ja. Eller någonting. Så vi kanske får ta ner tråg. Fan, det går bra för vårt lag. Men om du tar i lite då? Nej. Jag tyckte... Det tar ju tvärnit. Gör det? Ja. Om jag hjälper till att vrida här på. Får mer kraft att vrida här på. Det är ju tvärnit. Ja, nej men då får du ta ner... Det andra hållet sa jag. Ja, men det är ju, han tar ju åt det här hållet. Ja, men vi kanske kan få bort några skruvar innan vi... Ja, här är en skruv. En skruv framme. Får jag mitt spärrskaft. Jag vet inte vad fan som var man sitter. Skruv. Lite fram. Så. Lite mycket. Jag är tillbaka lite grann. För mycket. Ja, men han... Där alltså. Lite fildrag direkt. Så.
en, jag vet inte hur många skruvar det sitter. Det är en till fram. Jaha, jag fick fram en till. Förhoppningsvis kan vi dra den till ett helt varv och få fram alla skruvar. Det var som FAN. Den har satt inte lika hårt. Den här måste bli rolig att byta, den måste bli platt. Ja, jag vet inte, det finns väl de som klarar av det. Jävligt tungt att komma ner över skruvar. Ah, men shit, vad locktajt det sitter. Jag får inte glömma att sätta på locktajt och dra tillbaka. Ja, man har ganska kort där. Ja, det var inga långa grejer. Ja, kan vi få fram nästa? Alltså jag tror det måste ju sitta en 10 stycken sådär. Där är en till. Ja, vi lossar väl alla de här. Behöver vi inte filma alla 10 kanske? Ja. Eller vad fan, hur många är det? Skulle vi ha haft Johan här? Han hade säkert kunnat svara på hur många skruvar. Nu har vi lossat 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej. Jo, jag kom förbi. Ja, nu har vi lossat. Har vi gått det? För nu är det tomt där. Ja, nu är det tomt. Nu har vi gått ett helt varv då. Ja, då flyttar vi kameran, ska vi se. Ja, ska vi se om vi får bort den här. Nej, jag ska fan byta. Jag ska sätta på mig så här oljehandskar. Eller nitrilhandskar. Det kan bli... This is gonna get dirty. Nitrilhandskar är från Vyrt. Eller det är Vyrt-märke. Köp på Viaport så är det de bästa nitrilhandskarna jag haft. Väldigt sällan de går sönder. Ja, det är lösa. Jag måste kunna ta sådär bara. Åh, oh, jävlar vad tunga. Wow. Okej. Vänd på en sig på den. Nej, oljan kommer bara ut här. Ja, och den är, om du vänder på den så kanske du kan få ut olja. Ja, det kan jag. Får lite grann i alla fall. Men du, den var tung. Ja. Vilken jävla pjäs. Det är bara att knacka bort så länge du gör. Det måste vi också ha. Det är lösa grejer där inne. Nej, men jag lägger väl ner. Usch, vad tung jag. Så. Det där var det special. Nu jävla gick vi bet på de där skruvarna, kan jag säga. Jaha. Hela ditt huvud i vägen. Vilka roliga skruvar. Vad fan uppfunner de där? Jaha, nu stöter vi på problem här. Nu får vi pausa hela videon. Nej. Sånt håller inte jag på med. Då slutar vi filma tills vi har fått fram verktyg till det här. Kan inte liksom... Vi fortsätter. Vi hittar faktiskt. Det var... Man fick hitta så här hylsor med så här 12-kantig. 17 mm. Så ska vi se om det funkar. Ja, det gick ju hur bra som helst. Nej, får jag hörselkåpor? Min tinnitus går bananas här alltså. Ja, ja. Så lossar jag här. Ja, nu ser jag. Den här går att ta bort. Kanske inte bara var bara och bara. Oh, nu kom.
Så. Det satt tydligen bra så. Sådär då, nu är växellådan där borta. Nu tänker jag att vi gör bara en timelapse här. Vi lossar på de här andra grejerna. Ja. Den som ska flyttas över. Så ses vi om några sekunder. Nu börjar köra, nu blir det musik. Dinglar. Nu har vi slaktat den där. Tog vi bort insuget. Ja, så nu har vi tagit lite små och slangar och skit då, som vi inte filmade. Så nu ska vi rulla fram den här och ställa den mitt på golvet här. Och sen är vi med och filmar. Sätter lite insug och så. Så ja, då börjar vi. Hjorten sätter igång här. Vi ska sätta tillbaka... Vi var tvungna att ta bort bränsleröret. Det här bränsleröret har de lyckats in här emellan och upp. Så det går inte att få bort det utan att lossa hela den här, vad heter det, hjälpbromskonsolen. Nej. Ja, i alla fall, det är AC:n och alltihopa sitter på den här. Så han ska lossa hela den här så vi kan montera tillbaka det här bränsleröret. Hur det nu satt så. Så ska vi sitta fast bakom här. Så det är bara att du kör. Som ni undrar vad det här är. Det är att vi har, alla skruvar och lossar och satt tillbaka på där de ska sitta. Så att, ja, det är sådär. Man försöker hålla det lite strukturerat. Håller du i den här? Då. Ja. Vi den där svänger. Oj, nu ramlar alla skruvar. Sen skulle det här bränsleröret sitta så... Vänta. Så. Så. En fin bakom här. Så. Sådär. Och var är skruven till den här? Hade du den? 10 minuter senare hittar vi skruven. Jag ska se. Så. Se till att de här går rätt. Ja, så att det blir bra.
Nu är frågan om vi kan dra dit insuge och komma åt den här skruven lättare om vi inte sätter dit den där igen. Vilken? Vad hjälp. Armaturen skruvar där. Lättare att komma åt den här skruven kanske. Ja, för den kan man ju... Den kan dra dit efteråt sen. Ja, precis. Det är ju så här, jag måste nästan visa. Det är ju en skruv till insuget som sitter... Den här skruven. Den är helt omöjlig att komma åt. Det går om man tar bort hela termostathuset här. Då kan man komma åt det. Men jag tänkte om vi skiter sätter tillbaka hjälpkonsolen. Vi monterar insug och sånt nu. Så. Ja, vi testar. Vad ska vi ha då? Vi ska ha en packning. En packning. Lite papper i ögonen här kanske. Packningen har du va? Den ligger här. Vad gör det egentligen? Det bara inte känns som att det är ojämnt. Nej, nu känns bra. Det är packningen till för den ska ju täta ojämnhet. Men du får ta en kniv. Du filmar jag till dig. Ja. Varsågod. Ska jag lossa den där skruven? Nu ska vi se så det blir rätt där så ska den sitta. Ja. Kan du dra dit med skruven igen, tror jag. Ja, just det. Eller om vi ska sätta fast... Så. Fan, det där är också en sån där klyk. Ja, alla är under till det klyket, tror jag. Ja. Här har vi hela insuget. Och de under skruvarna här är ju inte som... Det är inget hål, så man hänger ju bara på dem. Så man behöver liksom inte lossa dem helt egentligen. Det är de fyra övre bara. Ja. Sådär. Varsågod. Skaka ur det som gick. Nu ska vi se. Då ska vi trixa in där röret ska där. Det var inte det lättaste. Där lyckas du pilla bort skruven. Vi kan sätta dit den i efterhand. Kanske. Ja, ska ju alla de här skruvarna momentdras 19 newton. Nu har vi min lilla här momentnyckel. Lilla, den är så liten. Börja att dra inifrån här och utåt. Ja. Så. Sitter ett fäste här som håller hela insuget underifrån också. Jag drar den 19 också får vi se. Så. Det är ingen packning där egentligen så det har väl ingen betydelse. Men. Då ska vi dra ner slangen till vevhusventilationen. Jag glömde göra det. Kanske vi skulle ha gjort innan vi drog fast insuget. Men det går nog. Man har små nätta fingrar som jag. Och vevhusventilationen har jag inte gjort någonting åt. För den såg så pass ren ut så att det var ingen mening att lägga ut flera tusen på att byta den. Ja, då får vi pilla ner den. Och sen drog vi fast sopparöret här uppe i. Nu ska den låsas med den här skruven. När vi skulle ta bort kabelhärvan så var vi tvungna att ta bort spjällhuset. Och det här var när vi tog bort, nu glömde vi filma, men vi har bara skruvat bort spjällhus här. Jag tänkte lika bra att göra rent. Och sen jag har en ny packning här så jag ska byta den. Men ja, här är spjällhuset så det kan man ju, det är lite olja och skit. Så jag tänkte ta lite break clean och spraya rent.
Kan jag spraya den här? Fan, grisar ner från mitt golv här. Bara lite papper. Det är lite skit i det, så att säga. Det ligger liksom lägger sig beläggningar här. Hindrar att spelhuset kan bli slutartätt. Eller jag vet inte vad det är. Om inte kan stänga ordentligt. Det är ju ypperligt tillfälle att göra rent här. Men ändå... Ja, nu ska man ultraljudstvätta, men jag har ingen ultraljudstvätt. Spröjer lite breakline där så vi tar ner till. Ner till. Jävla stark fjäder den här. Nästan så en ny... Nej! Ny provring här. Det vart ju säkert 5 hästar till, eller hur? Ja, om jag tar den där nu så hämtar du en ny packning bara. Jävla väckt. Spelar den roll när den sitter? Nej, jag tror den är... Fyrkantig. Men du, ska den sitta med... bulden uppåt eller neråt? Det har ingen betydelse egentligen från vilket håll han klämmer, eller? Ja, så ska han sitta då. Ja, sätt den så, men den inåt. Det är fel, får vi väl ändra på. Och sen... hur ser vi momentron där då? 15. Och så har vi M6a. 15 Newton. 10 Newton. 10 Newton, ja. Yes. Jag gör i ordning en lilla spärrskraft här. Ringer upp den här till 10 Newton. Ja. Så. Kanon. Tillbaka med konsolen. Vad hette? Hjälpaggregatskonsol, oh. Tror jag det hette. Så mycket fina namn när man tittar vida. M8 då, 24 Newton ska det dras. Hårt. Så. Ja. Tycker den här slangen ser så jävla röten ut, så vi tar och byter ut den. Tänkte jag har ju min gamla Biltema Fuel Hose, det måste ju duga som vakuumslang, tycker jag. Jaha, det vart ju snabbt, tog 3 sekunder. Ja. Biltema Fuel Hose. Nu är vi klara på insugssidan, så nu vänder vi på grejerna så ska vi sätta på det som är på avgassidan. Ja, fint. Här har du ett stycke grenrör. Du, vi ska dit med den där först. Vart la vi den? Vilken? Den här som sitter här. Ska dit. Rent och fint det måste jag säga. Vad var det då? Det var ju... Ja, det var den här. Konsolen till drivaxeln. Drivaxelkonsol. Vi ser om jag hittar en moment på den. M10. M10? Är det? Är du säker? Ja, vi har 2 M10 och en M8 va? Så här, ibland blir man osäker, då får man ta fram skjutmåttet och mäta. Det är M8. Nej, M10 eller M12.
M10. Ja, nu ska jag då, M10 ska dras 50 Newton och M8 ska dras 24. Muttrarna. En kasse muttrar. En kasse packningar. Yes, nytt. Allting nytt. Fräscht. Sätter de där åt rätt håll? Nej. Nej, okej. De är likadana. Ja. Eller är de... Varför ser de dubbla ut? De är dubbla. Jaha. De är fasade åt det hållet. Riktigt. Det visar på att de som ligger över kanten här. De är jäkla tjocka packningar. Kvalitet. Elring, eller vad fan heter det? Jag drar fast en skruv här, eller en mutter. 25 Newton. Var färdigt? Ja. Fan, det här går ju som tåget. Och så var det ju värmeskölden då, ska vi på där. Eller vad det är. Det är någon förvärma grej så eftersom det sitter med en rör. Är det för luft eller? Ja. Ja. Det ser man. Jag har en extra skruv här. Jag antar att de här med brickor ska sitta här. Så. Då har det healer. Ja. Det är nästan dags att stoppa i motorna. Nej, fan, vi ska ju på med växellådan där också. Ja, vi måste flytta över motorn dit nu. Ja, det ska vi göra. Vi ska flytta över det här fästet så slipper vi kröka där med. Ja, det är väl... Vad ska vi göra? Vi ska ju ta ner, ta bort den här pluggarna. Ja. Och sen då så skulle vi... Vi ska skifta så att motorn hamnar i luften istället. Ja, precis. Det har kommit ganska långt. Ja, sen ser växellådan dit. Ja. Och sen ska vi kasta i motorn i bilen. Sen, nej, det ska vi inte. För den här gången ska vi montera hela kabelhärvan först. Ja, vi ska ju byta kamrem också. Ja, det ska du också göra. Jag? Inte vi. Jag? Du. Ja, så du ska inte vara med på det alltså. Ja, det kan jag. Jag tänkte du kanske behöver vill göra det på din bil sen. Nu vet du hur jag har gjort. Ja, jag vet ju vad man gör. Man sparar alla de här pluggarna. Kan man ju sätta tillbaka på den. Jag ska byta kameran till min bil. Ska du? Jag har inte så mycket val. Ja, just fan. Men nu är alla pluggarna här då. Nu är det inte lätt att få upp. Det sitter tändstift i här. Ja. Mm. Jag undrar om det är Volvo original där också. Ja, sådär. Vi höll på att glömma att sätta på kameran. Vi har i alla fall... vi har ställt ner andra motorn. Den trasiga motorn i hörnet. Så ska vi lossa stativet från nya motorn. Så. Nu hänger nya i luften. Vackert. Och sen då så är ju planen att sätta upp den där trasiga motorn i stativet sen så jag kan ha och leka med och plocka isär. Dona lite med. Och med det här då så tänkte jag att vi skulle ta avrunda den här videon. Jag sa vi har filmat i 43-44 minuter. Så jag tänkte vi gör en del 3 på vi ska återmontera växellådan för det är lite special där. Jag har fått reda på att vi tog bort den på ett sätt som man kanske inte skulle göra. Eller man hade kunnat gjort det på ett annat sätt. Men nu blir det lite extra jobb här, så jag kommer att visa hur man återställer det som vi har gjort då. Och sen även så kör vi kamremsbyte, ska vi byta på den här motorn. Kamrem och vattenpump kan vi köra i del 3 då. Så det blir växellåda och kamremsbyte och sen... blir det förmodligen del 4 då, för själva isättningen sen då, när vi har kommit så långt. Ja, det var väl inte mycket mer att säga just nu då. Men för att ge mig lite mer ork och lust så tumma upp klippet om ni gillar det här. Om det var underhållande.
Och glöm inte att prenumerera på kanalen. För det kostar ju som sagt ingenting. Det är bara att trycka på den här röda knappen. Och klicka i notisklockan också. Och sen om man känner sig lite extra generös och vill stödja kanalen. Då kan man ju då gå och bli kanalmedlem. Det ligger en länk i beskrivningen till hur man, till vilken nivå man vill lägga sig på i sådana fall. Och det betyder jättemycket för mig att få in det här. För att kärringen hon slänger snart ut med. Jag lägger ut alldeles för mycket pengar på det här. Så ja, så är det. När man ska ha en liten hobby. Men, vi ses i del 3 blir det. Så ja, det gör vi. Ha det bra nu. Hej då så länge.